Alla ni som har följt de fria under mer än några månader, de har börjat förstå det här med vikten av strategiska förträngningar och strategiska handelsplatser. Och idag befinner vi oss på Bornholm och vi står just nu vid Hammershus. Det är en borg som uppfördes 1290 och som ligger på nordvästra delen av ön helt enkelt. Och den har en ganska gedigen historia kan man säga. Och man kan dela in det egentligen i tre olika tidsepoker så att säga. Först hade du ärkebiskoparnas tid, sen hade du löjbäckarnas tid och sen hade du länsmännens tid så att säga. Och ja, det här var ju en borg du tar för att kontrollera handeln in och ut ur Östersjön helt enkelt. Och det var ju av strategisk vikt för den som ville kontrollera handeln att kontrollera det här området helt enkelt. Biskoparnas tid. I slutet av 1300-talet plågades alltså Danmark av ett intensivt bråk som brutit ut mellan kungen och kyrkan, som hade blivit allt mäktigare på grund av de stora markarealer påven och kyrkan förfogade över, men även genom alla de generösa gåvor man fått ifrån Europas adel. Fångad mitt i denna konflikt var Jens Grand, som var Danmarks religiösa ledare och ärkebiskop av Lund i Skånes danska län. Det var med stor sannolikhet Jens Grand som påbörjade byggandet av Hammershus, och med tegel och murbruk klargjorde biskopen vem som hade den större makten över de södra delarna av Östersjön. Under medeltiden försökte kung efter annan att ta kontroll över borgen, men var gång det intogs slutade också var gång med att borgen lämnades åter till kyrkan. Det var inte förrän 1522 som kung Christian den andra kom i besittning av slottet och de stora intäkterna som borgen genererade. Men även han tappade greppet om denna strategiskt belägna borg tämligen omgående. Det fanns nämligen andra intressen som verkade i skuggorna. Och efter det att Christian den andra störtades av kung Fredrik tog dessa intressen över efter biskoparna. Alla som bodde på den här ön har fått lida ganska mycket som en konsekvens, och det är i bornholmarnas sinnen inte förknippat med någon glädje och lycka. Löjbäckarnas tid. Hansaförbundet var ett handelsmonopolförbund av främst tyska eller tyskdominerade städer som från mitten av 1100-talet till mitten av 1600-talet idkade gemensam handel vid Nord- och Östersjön och som skyddade sin handel mot konkurrens. I början av 1500-talet hade köpmän från Hansan visat allt större intresse för Bornholm. Ön var strategiskt viktig för att kunna etablera kontroll och handelsmonopol över södra Östersjön. År 1525 fick Lübecks köpmän äntligen sin chans genom att de bistod kung Fredrik med ekonomiska medel samt stöd för att störta sin företrädare, varpå de därefter förlänades med arrendet på Hammershus i 50 år som tack för hjälpen. Bornholms nya herrar och plågoandar var både uppfinningsrika och aktiva. De började omedelbart expandera Hammershus till en modern medeltida fästning. Finanserna för byggnaden bekostades med skyhöga skatter. Bornholms befolkning fick dessutom ta hand om det svåra byggnadsarbetet under tvång. Förtrycket ledde bland annat till ett uppror mot sina plågoandar, men rebellerna blev enkelt besegrade av de mycket bättre rustade löjbäckarna. Det var inte förrän 1576 som de sista löjbäckska fogdarna blev tvungna att lämna ön till följd av deras arrendetid på 50 år över. På dessa 50 år som köpmännen dominerade Hammershus gjorde det ett ordentligt avtryck på både slottet och på Bornholm. När de till sist gavs av var medeltiden över, men förtrycket skulle komma att fortsätta. Ja, man kan ju förstå den strategiska platsen det här utgör när man tittar ut över utsikten. Ja, den gamla ytternören här. Det är fantastiskt vackert samtidigt som lite dystert. Med tanke på den tyranni som den här fästningen har stått på. Länsmännens tid. År 1576 hörde alltså Bornholm återigen till den danska kronan, och Hammershus inrymdes med en serie länsmän, egentligen fogdar om vi ska vara språkligt ärliga, som av kungens vägnar samlade in skatt och konsekvent satte bornholmska bönder i hårt tvångsarbete. De allt mer desperata öborna klagade gång på gång till kungen om deras orättvisa villkor, men för döva öron. Länsmännen utnyttjade sin fulla makt och blev allt mer förmögna samtidigt som Hammershus rasade ihop omkring dem. Denna likgiltighet blev också början på slutet för fästningen. Under länsmännens styre fungerade slottet som administrativt centrum från Bornholm. Det var platsen för öns rättssal, fängelse och även för de olyckliga som leddes till galgen. Men trots de officiella funktionerna hamnade Hammershus i ett allt mer kritiskt tillstånd som en konsekvens av det dåliga underhållet, varför fogdarna själva valde att flytta in i mer lyxiga herrgårdar runt om kring Bornholm. Detta var dock inte något alternativ för fångarna som höll sig i borgen, som var tvungna att invänta sitt öde under fruktansvärt eländiga förhållanden.
Hammarshus intogs till sist 1645 av en svensk militär styrka under Carl Gustav Wrangel, och genom freden i Roskilde 1658 tillföll Bornholm Sverige. En svensk styrka under ledning av guvernören Johan Prinsensköld stationerades därefter i Hammarshus. Men till sist hade öns invånare fått nog, och under ledning av Jens Pedersen Kofed gjorde man uppror och dödade guvernören, varpå svenska styrkan tvingades ge sig av. Endast 2 år senare blev Bornholm dansk på nytt vid freden i Köpenhamn 1660. Ja, och så till sist då, 1645, så lyckas då Sverige göra det de är bäst på och återhålla att ta det här bygget helt enkelt. Och det är sagt att det var genom den här porten man kom in i gång i tiden. Och det heter än idag Svenskhålet. Ända förrän på 1700-talet upphörde Hammarshus funktion som fängelse, som också blev det sista funktion. Omkring 1750 revs borgen till en del och nu återstår endast ruiner. Så vad mer finns det egentligen att säga? Är det verkligen någon som på allvar inbillar sig att någonting alls har förändrats från då till idag? Och dessutom går ju uppenbarligen beteendet igen i samtliga perioder, oavsett religiös eller världslig indelning. Det enda som egentligen skiljer då från idag är att man blivit betydligt bättre på att verka utan att synas.